snabb genomgång av hagelbössan. Det är inte många som har skjutit. Vi laddar bara underpipan. Säkring sitter här. Den är inte automatisk den här bössan. Så att vi ska komma ihåg och säkra mellan varje gång. Säkra uppåt. Och säkra uppåt. 20 meter bakom uppåt. Skeva lite grann. Den här kassan har fått lite stryk. Så att vi har även våran nödkastare med oss. Den kräver en viss teknik. Wow. Klämmer ett skott eller två som... Det kan jag missa nu då. Skott kommer, klart bakåt. Kommer det vara en missfärre. Nu ska vi skjuta sådär. Det är något man kommer ihåg. Hur gick det, Patrik? Oj, nu står jag mitt i vägen. Ja. Jag kommer att skriva digitalt 0110. Ja. Ja. Nu vet jag. Ja. Det var det. Det är klart, det var att byta priser så här. Vi registrerar två träffar på Patrik Juslin. Nu är den osäkra. Oh! Det är så man ska göra. Missa provskottet. Ja, precis. Oh! Vad fan? Jag tog upp eller filmade dig. Måste upp och så förbi den. Så om du går i den riktningen så, så måste du förbi på andra sidan duvan innan du klämmer av och så inte stanna med bussen. Hopp! Rätt kvar eller? Två kvar. Det var billigt. Det är 5-6. Det är test också. Ja, 5+1. 5+1. 5+ test. Vi tar en slow motion nu då. Ja. Prisen. Har vi något skarpa skotten igen? Ja, nu tar vi dem. De är lite dyrare då. Ja. Så lätt att följa med där. Oh! Du gör rätt, du missar provskottet. Ja. Oh! Oj, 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 Benny! Raj! Du... Hopp! Den var bom, va? Den var bom. Ja. Det var bom. Ja, men det var... Hopp! Fy fan, vad snyggt! Ja, Benny! Bra, starkt, Benny. Läschen! Okej. Över och lite till höger. Det är rediga kuber. Man ser pappbitar. Ja. Oh, Lasse. Det var en av en. Ja. En 16. Fy fan vad grymt. Ja. Oh! Det är Lasse. Gick upp på andra plats där. Ja. Lasse är lite halvbonde numera. Ja. Ja. Yay!
Härligt. 4 av 5. Det står bara nu. Delad ledning, Lasse. 4 av 5. Ja. Bengan. Snyggt, Lasse. Ja. Jag såg det lite här. Vi kan sätta noll på testen då, va? Räknas det? Nej. Det var självklart. Ja. Nej, inget avfyrat skott. Okej, okej, tävlingsledarna bestämmer. Sorry, sorry, sorry. Ett avbrutet samlag är också ett samlag. Fan, för detta var illa. Det var ett test också. Du har stoppat in den. Får han godkänt på det testet, eller? Det var ju provskottet. Nej, det var första som det var ett provskott. Hans första provskott var det. Ja, det är provskott. Okej, då är vi överens. Tycker tiltdomarna är snälla. Ja. Det går inget snack om det, Benjan. Oj. Här åkte jag alltihopa. Ja, det kan man göra så med den ibland. Ja, så det. Nej, det är, om man har handen i här när rekylen står, så trycks den tillbaka. Det är ganska dum konstruktion. Jag har kommit åt det på något sätt. Ja, det är rekyl. Där hålet. Han hör rycket. Ja. Vad cool du var där! Kolla den. Nej, jag skjuter på den, den är större. Ja. Ja, visst var det så? Det är när du bryter det, tror jag. Jaså, han monterade så här den varje gång. Han vill ha den rengjord i mellanskottet. Ja, ja, men det är... Ja, jag är ledsen, grabbar. Det är upp till var och en hur de vill göra. Ja, jag gillar det. Nej, det är okej. Vi pratar om det, inte med dig. Yes! Han är inte. Han kommer från fel håll. Yes. Vackert. Yes. Där gick Bengan upp i ledningen. Delad ledning. Nej, du tog testskottet. Det gjorde inte de andra på. Hey, provskottet. Det var test, va? Mm. Yes. Ja. Lite vänster. Du vann lyftet av svarven. Hela vägen. Jo. Så flyger vi över det den här. Jo. Ingen känner vad du skjuter. Oj. Han bara måste. Jo. Har du precis tillbaka på det så att man fick ut det eller? Gå inte längre bak. Jag tror att han missar två. Det är så många typ. Den kan han faktiskt vara om det var för många. Vad hände nu det sista? Han får göra om den. Vi dömer den som omskjutning för det fanns inte någonting att skjuta på en gång. Ja, okej. Resultatet är detsamma. Det var sista, va? Ja, det var sista. Ja. Yeah. Oj! Oj. Det var till och med sned. Det gick snett. Du har kåporna ovanpå huvudet. Men det kanske inte gör något. Hur råder du? Hur får man droppa? Det är bara att trycka på en dropp. Jag skickade om så jag fick alla där. Sen kom det en där. Bara på. Ja.
Den får det faktiskt så kommer upp. Vi suger marken. Lägger ut den på grabbarna. Jag är lite osäker på... Där nu, förlåt. Var det fjärde eller? Det var fjärde, ja. Testen plus att missa tre. Ja. Ta en gång. Ska jag markera för dig? Ja. Vill du inte arrangera femkampen nästa år eller? Det är säkert så att du skäras av lite, för du ser här hur bra den rullar på listan. Den är inskjuten och varm. Ja. Ja. Ja, det var bra provskottet. Där hade du bråttom, vi sköt precis. Ja. Det var bara en halv meter. Ja, det var lite för kort. Femman kommer att sitta. Det är lätt, man blir ju stressad som fan. Ja. Ja. Ja! Vad sa du, Mike? Den var mitt på, Mike. Jag fick med det skriket i filmen. Krut, det är inte så dumt. Ja. Bakom. Precis bakom. Och så stod du så här och sköt. Ja. Ja. Ah! Hade vi falla där eller var det en kvar? En kvar. En kvar. En viktig. Ja. Jo! Tusen tack Jocke. Alltså, var vi klara? Yes. Yes. Ja. Det var inga fler. Nej. Då är den allmänna nöjet här nu att plocka upp hylsor och slänga i denna kartongen. Yes. Och så hämta alla och hela duet. Ja. Här kan vi stå. Ja, framför alltså. Ja. Den var långt under. Jävla dåligt. Den var långt under. Ja. Vi gör sista försöket. För protokoll fortfarande. Ja. Under. Soppa så långt under. Ja, vänta lite. Vi kan ju i alla fall se till att du har träffat en. Där har du. Jag ser det fan inte. Kom igen nu. Han bara suppar rätt den fullständigt. Men fick du med den på film eller? men tänk om du inte hade träffat den, Mats. En lerskötspadda.